Mjölk! Från Dalarna. Oj. Yes. Gick ut för 2 månader sedan. Fina grejer. Varmt välkomna till Hot Ones Challenge. Med mig Robert och Patrik. Leif Patrik. A.K.A. Leffeboy. Leif Patrik. Det är du. Det är jag. Hur kom det sig att du fick smeknamnet Leffeboy egentligen? Leif Patrik. Ärligt talat så vet jag inte om det är så ut. liksom vanligt smeknamn på mig, men det är mest jag som säger det. Det är mest du, men det finns en låt som heter Leffeboy, Leif Patrik. Just det. Med ett dansband som heter Skits. Mm. Och sen så heter jag, Leif Patrik. Just det. Leif Patrik. Hot Ones är ett program på YouTube där de äter kycklingvingar med stark sås på. Som du ser att vi är beredda att göra. Och basically, det här är en rip-off på Hot Ones. Det här är en total B-version. Riktigt dålig. Ja, det är. Men jag tycker att han har gjort ett bra jobb med det. Jag har gjort mitt bästa, får jag säga ändå. Jag tror att det här också kommer att bli ett av våra livs allra starkaste upplevelser. Är du med? Fattar du vad jag är ute efter? Ett av våra starkaste upplevelser. Stark. Just det. Årets skämt. Tack. Jag käkar en kebabtallrik. Mm. Och det man kan säga är att Falun kan inte det här med såser. Tog du stark sås till din kebab? Jag sa blandad. Och när man säger blandad i Uppsala, där jag kommer ifrån, då får du liksom tomatsås lite starkare kanske och en kebabsås eller vitlökssås. Mm. En vit och en röd sås. Här får du liksom en vit, intet smakande gräddfilsgrej. Och någon rosa grej som bara smakar typ syntetiskt. Obehagligt. Men det blir inte riktigt det vi ska hålla på med här. Men det blir goda såser i alla fall. Och vi börjar med den här då, sriracha. Scoville rating level. 2200 scovillar. Okej. Okay. Scovillar. Scovilles. Scovillis. Scovilles. Go. Ska vi testa den? Ja, vi testar den. Ja. Nice. Mm. Nice. Man känner ändå. Man känner lite hetta liksom. Mm. Det här är nästan så här vanlig svenssonvarning på den här. Ja, de skulle. Men det, alltså, den är inte så stark, men ja. De skulle ha svimmat framför så ska det låta nu, tror jag. Jag har lite hushållspapper här också till vår hjälp. Det är alltid att rekommendera om man ska äta saker med händerna eller ja, kycklingvingar och sånt där. Det är bra att göra reklam för hushållspapper. det är bra med hushållspapper. Såsen. Ja. Den var bra, men effekten var väldigt kort. Ja. Jag tycker det var precis när man smakar på den så känner man, oj, här är det lite spännande. Men sen dog det väldigt snabbt. Jag tror de andra kan vara de som biter kvar lite längre. Eller som kommer smyger sig på. Så såg jag Hit också. Mm. Och Hit var väldigt bra. Läskig. Ja. Snygg. Jag börjar bli lite hungrig här när du pratar om otäcka grejer. Nummer 2. Tabasco. Klassiker får man ändå säga. Absolut. Scoville-nivån ligger på 4000. Så den är typ dubbelt så stark som den. Ja, cirka då. Men har vi haft på den? Jag har haft på den, har marinerats in här. Jag har tagit på ganska mycket faktiskt på den där. På den i mitten? Ja, okay. Exakt. Yes. Mycket som vinäger smak, om man ska säga. Mm. Det är lite speciellt. Jag tyckte om den förra mer. Mm. Jo, men den var lite godare faktiskt. Jag kan inte säga att jag tyckte den var särskilt stark heller, men nej, det blev den liksom jag tog på liksom den och täckte hela med sån här drabbade sönder den där, men liksom sögs in och sen så försvann den någonstans och det blev bara någon slags så det syrlighet liksom. Det blev någon typ av misslyckande här alltså på Tabasco. Ja, jag lägger ansvaret helt på Tabasco faktiskt. Okej, okay, ja. Hamburgare tycker jag väldigt mycket om, men nej. Jag äter väl det lite för ofta, ja. Som vi gör, vi studenter som bor nära Donken och just det. Och har du förätit det lite på det, skulle jag säga? Eller bara liksom är det hälsoaspekten av det?
Ja, oh, nej, jag har nog frätit mig lite på det, men samtidigt så är det någonting som man inte riktigt kan bli trött på. Nej, nej. I alla fall inte Donkens börjare tycker jag. Det funkar liksom alltid. Ska du säga att det är Donkens som står högst på sig? Alltså i alla fall i Falun. Men jag märker att det är kvalitetsskillnad beroende på vilken stad du är. Är det sant? Till exempel Max i Falun sist jag var där på kvällen. Mm. Det kan ju gå på vad det är för personal och så vidare. Men ja, det är liksom jättetorr burgare och typ så här, baconen var så seg och bara... Ja, jag tror inte det är stadigt. De har så här liksom lika förutsättningar ändå. Så jag tror någonstans att det är mer dygnsrytmen på personalen och det, liksom, det ligger kvar någon gammal gurkbit under ett skåp som de får lägga på liksom, i sista sekunden och sådär. Det kan ju vara en illvilja också mot dig. Du kanske kom dit och gormat lite på natten där. Nej. Det är lite därför vi är här, får man ändå säga. Står ju här. The last dab alltså. Och det här är en mycket, mycket speciell sås. Det är världens naturligt starkaste sås. Det här är påstås vara en god sås då, men extremt stark. Vad är det gjort på? Är det någon typ av chili eller? Det här är gjort på en speciellt framtagen chilipeppar som heter Pepper X. Pepper X. Fattar du hur coolt det här är? Och det är världens starkaste chilipeppar. Okej. Och det finns en som har Guinness rekordboksrekord redan. Men den här är minst dubbelt så stark som den. Oj. Minst. Och så vad är nivån på den här då? Ja, vi kommer till det. Vi kommer till det. Jag vill inte hålla lite där för att det ska byggas lite spänning i det här lilla köket i Falun. Vi har alltså Sriracha, 2200. Tabasco. Väldigt dramatiskt när jag släpper ner lite på bordet. 4000 Scoville. Så får du gissa vad The Last Dab har för Scoville-nivå. Alltså, jag vet att den är väldigt mycket högre än de andra. För att det känns som att det är ett jävla gap här emellan. De har ju 8 såser emellan det här gapet. Så att, alltså typ, vadå, 1 miljon? 3,3 miljoner Scoville. Det här är alltså bokstavligt talat ungefär 1000 gånger starkare än det som vi har smakat hittills. Hur får du det att känna? Nej, men jag tänker på själva uppbyggnaden här, är lite så här, det är upptrappningen. Inte alls samma sak. För även om man typ såhär, det här var ju ingenting. Nej. Då är det fortfarande så här, extremt jämnt dit. 2 myrsteg och sen hjärtattack ungefär. Just det. 2 myrsteg och sen liksom första steget på månen kanske liksom, kan man säga. Ja. Det var en fin metafor. Tack, tack. Som ni ser då så har jag inte... Ja, fortfarande en oskuld sås. Vit litet lock här på honom. Gör det du. Ser det lite. Ja, det var inte... så mycket mer än så. Du kan ta och lukta på den kanske. Den luktar gott faktiskt. Ja, måste jag säga. Kul att höra ändå. Ja, matig liksom. Ja, kryddig. Kryddig, matig. Lite senap kanske sådär. Eller det kanske bara den är gul som jag tänker där. The Last Dab. Okej. Sista då, som hamnar på kycklingen. Oj. Oj jävlar! Oj! Ska jag äta allt det där? Jag vågar inte stiga in det här. Det där låter vara på tandviken. Du får ett väldigt dåligt så kyckling till såsras ju nu. Även om jag fick mer så att... Fråga mig vem som har det värst nu. Ja. Okej. Okay. En gång till då. Cheers. Den är faktiskt god ändå. Ja. Jag håller på att svälja såsen lite för fort. Jag
tog inte papper här. Nu kommer det. Hicka. Så jävla. Ja, snyggt. Shit. Ja, shit alltså. Alltså jag tycker ärligt talat att det inte var så farligt. Nej. Jag känner att det är en stark sås, jag känner i munnen att det bränner. Ja. Och det bränner mer. Mm. Det växer. Men mentalt kan jag hantera det. Jag förstår vad du menar. Det är lite antiklimax ändå. Alltså, om det är världens starkaste sås, då tycker jag ärligt talat att vissa av de där amerikanerna är lite mesiga. Vet du vad vi ska göra? Vi ska göra ett sista experiment. Jag vill inte behöva utsätta dig för det här egentligen. Men vadå, en hel sked med sås? Det är dags för skeden. Nu kör vi en hel tesked. Ren. 3,3 Scoville. Rakt in i truten. 3,3 miljoner. Så jag har 3,3. Ja. Ja, det är tidigare. Det är Santa Maria. Nivå där. Men jag ska inte missa då. Jag ska inte veta. Åh, oh, shit. Missa upp lite. Nu har vi papper lite iväg. Åh, oh, fan. Ja, den är lite trögflytande så. Ja, men sådär då. Åh, jävlar. Uff. Ja, du är in it to win it. Holy shit. Men det blir en sked cheers också. 1, 2, 3. Men det är en ganska stark sås ändå. Eller vad säger du? Alltså den är ganska god. Jag skulle kunna tänka mig att ha den i någon typ av matlagning. Nu har man ju fått det på tungan en hel sked. Ja. Det påverkar ju tungan. Det sticker. Det påverkar talförmågan någonstans ändå. Det bränner. Man känner att det är ganska jobbigt att prata. Ja, jag tror att det är det som är poängen lite med det här programmet Hot Ones. Pratar man på så blir det lite tuffare. Jag känner lite den här liksom. Nu känner jag mig som en sån liksom Lucky Luke seriefigur med liksom ögonen som poppar lite. Jag känner att luften gör ont. Jo, men vi får väl ge den ändå att den var stark. Nu får jag säga att den var en stark sås. Ja. Men kycklingen är en otroligt förmildrande omständighet. Men tungan är värst bak på tungan nu alltså. Du, jag tycker du börjar bli lite gråtmild i ögonen också faktiskt. Ja. Ja. Nu ser jag så fäller den första tåren över de här såsklicken. Jag tycker att du ska bjuda in andra också som får prova på. Ja, efter ett tag. Jo, men det kommer jag göra. Folk som kommer förbi. Jag kommer tvinga in skedar. Det är väldigt många människors munnar. Så är det bara. Så är det verkligen. Därmed basta. Santa Maria. Hot sauce. Taco, bitch.